Nästa. Ska lösa ekvationen. Så vi har ju tre faktorer. Så har vi x är lika med 0. Så har vårt x sub 1 är lika med 0 direkt där. Sen x minus 3 är lika med 0. Och där är vi båda led med 3. Så x är lika med 3. Så x sub 2 är lika med 3. Och den tredje är ju 2x. Och där är med 9 är lika med 0. Så där är vi båda led med 9. Så har vi 2x är lika med negativ 9. Dividerar vi båda led med 2. Som vi brukar göra. Så x är lika med negativ 4,5. Så x sub 3 är lika med 4,5.